Hej, jag heter Frida Ronge och ska visa hur man gör nigiri. Idag ska jag göra mina nigiri på ett vegetariskt alternativ, på kejsarhatt och zucchini. Nigiri är små risbollar med en topping på och har egentligen ingenting alls med råfisk att göra som många tror, utan man kan egentligen använda precis vad man vill. Jag börjar med att skära kejsarhatten till nigiri. På en kejsarhatt brukar jag få ut 6 bitar. Steker de här i lite olja och salt. Den andra nigirin jag ska göra gör jag på zucchini. Zucchini är så gott att äta rått, så att jag kommer inte steka den utan servera den rå på nigiribitarna. Jag skär zucchinin i strimler eller typ julienne. Där är stekt kejsarhatt i vanlig rapsolja och lite salt. Jag ska klippa strimler av noribladet. Detta är alltså rostat, torkat sjögräs som man gör sushibitar på. Så jag klipper de här strimlerna för att kunna fästa både kejsarhatten och den råa zucchinin på riskuddarna sen. Det är alltid bra att ha en vattenskål bredvid skärbrädan när man ska göra sushi för att undvika att riset klibbar ihop på händerna. När man gör nigiri så brukar jag varsamt forma riset till en liten kudde i handen så här. Inte trycka och klämma, utan egentligen bara så att riskorna sitter ihop. Jag gillar att äta mina nigiri-bitar ganska små så att det är som en mumsbit, och därför brukar denna storleken på riskudde räcka. Jag börjar med att göra nigiri på kejsarhatt. Jag tar lite pepparrot och lägger på kejsarhatten. Placerar riskudden på kejsarhatten. Och vänder så att kejsarhatten kommer på ovansidan riset. Och fäster med noribladet. Jag formar riskudden lite med fingrarna så här så att alla riskorn sitter fast. Och fäster med noribladet. Jag gör på samma sätt med nigirin som ska vara toppad med rå zucchini. Lägger på lite pepparrot, trycker till, vänder, formar riskudden och fäster med ett noriblad. Så, nu har vi gjort nigiri. Testa gärna att toppa riskuddarna med de ingredienserna som ni tycker är godast.